Det blev ett hål i marken där, man uppmärksammade ett mindre hål. Och ganska snabbt så växte hålet då under de närmaste timmarna. Och då togs det då beslutet att man skulle kontakta oss och därefter också beslutet att spärra av området där. Det här hålet växte sig ganska snabbt till ett stort, 8x8 meter ungefär. Och där är vi nu. Det där har stannat av nu. Det rasar ju inget mer just nu, utan det är ju, man har ju, som du sa, stängt ner fabriken, eller man håller på. Det är en lång process. Och när man då gör det så minskar även det här vattenflödet så småningom, och då även raset då. För det är alltså ett avloppsrör som har gått sönder, eller vad är det som har orsakat det här hålet? Ja, det är det. Och det är ju kylvattnet som går från fabriken som ska ut här, och det är ganska stora mängder vatten. Och på någonting har ju hänt där, vi vet ju inte än. Men någonting har ju gått sönder där och vattnet helt enkelt gått ut i marken och underminerat då. Vad är det för en fabrik? Ja, det är ju Domsjöfabriker, och det är ett antal fabriker där som gör alla möjliga saker. Så att det... Och det här hålet som du sa, 8x8 meter ungefär, och det har nu, just nu stannat av. Men vad skulle det kunna finnas för risker med ett sånt här stort markhål? Ja, det är ju att ytterligare ras ska kunna bli då. Och man har ju tagit dit nu experter som ska titta på marken och hur det ser ut och så. Sen måste man ju på något vis börja någonstans att gräva och se vad är det som har hänt för det första. Och sen bedöma rasrisken ytterligare.